Studenter på Högskolan Kristianstad hittar hjälp genom att klicka på Hjälpmenyn och välja HKR Student i Canvas eller HKR Help for Students om man vill ha hjälpen på engelska. Förhoppningsvis hittar studenterna den här hjälpen själva, men om det ska ske något alldeles speciellt i din kurs och du vill känna dig extra säker på att studenterna har hittat hjälpen, så skulle jag föreslå att du gör så här. Gå själv in och klicka på HKR Student i Canvas. Och leta sedan upp den hjälp som du var intresserad av att ge dina studenter. Till exempel hur man ansluter till ett online-möte i Zoom. När du har kommit till rätt sida så går du högst upp och kopierar den här adressen. Jag högerklickar och väljer kopiera. Och sen kan du helt enkelt gå in i din egen kurs och välja att du vill skriva ett nytt kursmeddelande, alltså ett nytt anslag. Och i texten i anslaget kan du göra en länk genom att markera den text som ska vara klickbar. Och klicka på den lilla symbolen för att göra en länk. Och sen högerklicka och klistra in den länken som du nyss kopierade. Och så sparar du. Och i och med att det gjordes som ett kursanslag så kommer det att hamna högst upp på kursens hemsida. Så det hittar ju studenterna direkt när de loggar in på kursen.